Klockan har blivit fyra och det är dags för Parapepp. Jag heter Johanna som är bakom kameran. Eva. Henrik. Och Parapepp, det är ju digital träning som gör att vi kan träna tillsammans nu i dessa tider. Passet är i samarbete med Sigma och det är tack vare medel från Radiohjälpen som gör att Parapepp finns. Och vi vill uppmuntra alla att träna i dessa tider, för man mår ju så bra, eller hur? Yes. Så träna med oss, och kan ni inte träna med oss live just nu så behöver ni inte vara oroliga. Passet kommer att sparas ner så ni kan träna, eller kolla på det i efterhand och träna då. Idag kommer vi köra lite intervaller, 20 sekunder och vila i 10 sekunder. Och vi kommer köra lite blandad kompott, styrka, kondition och balans. Nog pratat, ska vi köra igång? Yes. Då börjar vi med lite uppvärmning. Så vi börjar med att gå på stället. Så vi värmer upp kroppen. Snyggt. Jobba med armarna längs sidan. Så vi jobbar med både armar och ben. Och vi har 13 med oss live just nu. Hoppas någon hakar på oss och tränar. Och ni får jättegärna dela den här videon så att fler vet om att vi kör och tränar. Bra, vi marscherar på lite till så blir vi varm. Ni får jättegärna kommentera om ni har några bra träningstips så vi kan inspirera varandra. Snyggt, kan du backa bak lite grann Eva? Marschera framåt mot mig. Snyggt, vi kan stanna upp där så kan ni få simma lite framåt, lite bröstsim. Tänk att vi är ute i Storsjön här i Östersund och simmar. Nej tack. Det tror jag mer, vi har -7 här i Östersund. Men har man bara på sig varma kläder så kan man ju träna utomhus, får man ju frisk luft också. Det är ju perfekt i dessa tider. Bara se på Eva och Henke som tränar på. Snyggt, vi kör lite ryggsim. Bra jobbat. Så vi kör lite parapepp. Träning idag, digital träning som gör att vi kan träna tillsammans. Och vi vill ju såklart uppmuntra och peppa er till att träna. För man mår ju så bra av träning. Det är ju så viktigt att träna. Snyggt hörni, vi stannar till lite grann där så tar vi lite insida. Den här. Och Anton Lärstål är med oss och tränar hemma i vardagsrummet. Snyggt insida precis, så vi kör gunga lite sen byter vi sida andra sidan. Kör vi lite rörlighet. Vi har 12 stycken med oss live just nu. Snyggt. Känner ni någonting att ta på insidan? Ja. Vad bra. Bra, vi kan gå ihop lite grann med fötterna. Så kan vi jobba en 8 med höften. Får vi igång våra höfter. Bra jobbat. Lite härlig parapeppträning. Frisk luft och vi får röra på oss. Kan ju inte bli så mycket bättre. Kan inte starta veckan på bättre sätt. Vad tycker ni? Nej. Bra, vi ska jogga lite på stället och så boxas vi framåt. Så vi boxas framåt. Kommer ni ihåg? Där, perfekt. Låtsas ni boxas på mig. Ja, då tar ni. Bra, vi har 14 stycken med oss här. Vi är mitt uppe i uppvärmningen inför intervallerna. Ni får jättegärna dela det här klippet så att fler vet om att vi kör. Och vi kan inspirera och peppa varandra till träning. Nu får ni backa bak lite grann tror jag.
Ni vill komma ännu lite mer bakåt. Ni får backa och boxas. Snyggt. Bra! Då ska vi köra lite diskomos, kommer ni ihåg? En arm upp i luften, precis. Och ner, precis. Snyggt. Ta fram er inre John Travolta. Snyggt, kom igen. Det är bra, och så twistar vi lite grann sista. Bra, lite till. Kom igen. Shake loss. Som om ni aldrig har skakat rumpa förut. Bra jobbat. Vi stannar till där så ska vi gå på våra intervaller. Så vi ska börja med den första. Det var den där när vi är på knä. Som att vi står i en armhävningsposition. Så vi visar övningarna först. Och sen så touchar vi precis på axeln. Så vi spänner magen. Touchar vi med varannan arm mot axeln. Snyggt. Sen sätter vi oss på rumpan. Och så tänker vi att vi visar våran guldmedalj på bröstet. Vi bröstar upp oss. Och så jobbar vi, att vi låtsas vi håller i någonting. Och så jobbar vi sidled. Precis. Tänk att man har en boll. Exakt. Snyggt. Och sen på nästa, då ska man på knäna igen, den där armhävningspositionen. Så vi kommer köra det där ett varv. Så vi kör först att vi står på knäna, nuddar axlarna, så sätter vi oss på rumpan och så går vi hit igen. Så kommer vi jobba i 20 sekunder. Nu ska jag kolla så att jag har koll på tiden. Nu ska vi se. Så bara blåser lite värme i mina fingrar. Så, är ni redo? Ja då. Då kör vi. Klara, färdiga, kör. Kom igen. Bra jobbat. Vi spänner magen. Och så kör vi. Kom igen, kom igen. Bra, 10 sekunder till. 3, 2, 1. Och vila. Snyggt! Då sätter vi oss på rumpan. Precis. Så vi kan böja lite på knäna faktiskt. Sådär, perfekt. Och så bröstar vi upp oss. Visar era fina guldmedalj. Då kör vi om 5 sekunder. 3, 2, 1. Och kör! Snyggt! Bra! Håller vi, kom igen. 10 sekunder till. 5 sekunder till. 3, 2, 1. Och vila. Och så ska vi ner på knäna igen. Då är vi klart första blocket sen. Är ni redo? Nej, det behöver göras. Kör vi, 3, 2, 1, och kör! Kör vi lite magträning, kom igen! Bra jobbat! Ni har redan gjort hälften, kom igen, kom igen! Bra, 5 sekunder kvar! 3, 2, 1, och stopp! Snyggt! Då ska vi ställa oss upp. Då är det klart första blocket. Då har vi 20 stycken med oss live. Vi håller mitt uppe på i våra intervall. Ni kan få backa bak lite grann så kan jag få komma lite närmare er. Då har vi balans på nästa. Kommer ni ihåg? Vik ner och så sträcker vi ut på oss. Precis. Så ni kan visa nu att ni böjer lite på benen och sträcker ut. Och så byter vi andra sidan. Snyggt. Och sen var det flygplanet när vi lutar oss framåt. Står vi så i 20 sekunder och sen så byter vi. Snyggt! Och som ni ser så har Eva och Henke att de kan hålla i sig mot sidan om de skulle behöva det. Är ni redo för första? Klara, färdiga, kör! Vi sträcker ut åt sidorna först, Henke. Precis. Och så byter vi och kör andra sidan. Och andra sidan. Ja, lite till. Snyggt.
5 sekunder kvar. 3, 2, 1 och stopp. Snyggt! Och nu var det flygplanet när vi lutar oss lite framåt och står på ett ben så länge vi kan. Men vi vilar lite först, Henke. Så ivrig. Då kör vi. Stå på ett ben i 20 sekunder. Ut med armarna. Bra jobbat. Snyggt. Vilken balans ni har. 10 sekunder kvar. Snyggt. Eva kan luta sig lite mer framåt. Får lite mer utmaning. Bra, Henke. 3, 2, 1 och stopp. Bra, då vilar vi lite så ska vi köra nästa ben. Är ni redo? Ja. Klara, färdiga, kör! Bra. Det brukar vara ett ben som är lite svårare än det andra. Nej, bra, kom igen, hälften redan. Sträck ut andra benet, Eva. 5 sekunder kvar. 3, 2, 1 och stopp. Snyggt, då ska du få backa bak lite grann igen. Så kommer jag lite närmare er. Då har vi sista blocket kvar. Kondition. Nu kommer inte jag riktigt ihåg vad vi skulle göra. Just det. Precis. Första övningen var det benböj. Enkla benböj, vi böjer på benen och upp och ner. Sen var det Evas favorit, burpees. Nej, inte. Ska du visa hur en burpee ser ut, Eva? Nej. Ner på marken, Henke visa. Snyggt. Och så upp. Snyggt. Exemplariskt. Och den sista var twist. Shake a loss. Så de tre övningarna har vi kvar. Sen är vi klar för idag. Då har vi tränat en kvart hela kroppen. Är ni redo? Första, benböj. Klara, färdiga, kör. Går vi så djupt vi kan och sträcker på oss. Ner och upp. Jobbar vi så snabbt vi kan. Snyggt. Bra, härligt. Så vi är mitt uppe i Parapep. Digital träning så att vi kan träna tillsammans. 5 sekunder kvar. 3, 2, 1 och stopp. Vilar vi lite, så är det Evas favorit, burpees. Och kan ni inte träna med oss just nu live så kommer det klippet att sparas ner så ni kan kolla på det i efterhand och träna då. Då kör vi lite burpees, hörni. Klara, färdiga, kör! Snyggt, och så upp, hopp, snyggt, och så ner igen. Härligt! Bra, Henke! Snyggt, Eva! Vilken fart ni har! Kom igen! Vi har 15 stycken med oss live som hejar på er! Kom igen! Hinner vi en till? Kom igen! Snyggt! Åh, stopp! Herregud vad ni kör! Ni skickar så mycket värme till mig som bara står här. Då ska vi avsluta med lite twist! Men vi vilar lite först. Nu är det bara att shaka loss allt vad ni har. Är ni redo? Ja. Klara, färdiga, kör! Shaka loss, härligt! Visa era snyggaste dansmoves. Nej, bra! Hoppas någon dansar med oss. I parapepträning. Kom igen! 10 sekunder kvar, kom igen, kom igen! Shaka loss! 5 sekunder kvar! 3, 2, 1 och stopp! Ja. Snyggt! Hur känns det här då? Bra. Bra för Henke? Jag kände det skönt att träna utomhus. Ja. Så länge man är klädd. Bra, men då tackar vi för oss och syns vi om 2 veckor. Så hejdå! Hej.